What? Hur var en headshot? Han aimar inte ens. Makes sense. Oh my goodness, det är många. Det där är många. Ja, jag är byte. Ja, vet du, det jag gör med för de kommer. Alltså lite assist på A eller? Eller det är en hitmaker. Åh, oh, han låg där! Han låg där! Oh my god, han låg där det. Med sköld, va? Han låg och kollade på stegen. Varför ligger de med sköld för dem? Jag såg det inte så han, det såg ju som en död kropp. Vad fan? Är det han? Nej, han hade en fucking sköld där ju. Oh my god. De är ju så många här. Ja, det där var ju lag. Vad fan, alltså varför står han och tampar som små fittor? Alltså, det är ju bara mesig stil alltså. Ja, det är ju... Jag ska vi komma... Du har nästan mig själv med shotgun där. Den. Fuck you! Get fucked. Get stabbed. Oh my god, Jesus, he's gonna freeze me. Nej men vad fan? Man kan ju inte kasta iväg granat. Nej, det där var sticky. En sticky sticky på den. Åh, oh, vad många som dör. Noobs. Får man gå in? Akta trip mine. Ah. Oh, vad är det här? Ah, det är en snipe. Wow, wow, den här ser ju fett maxad ut. Man kan alltså ett på pang. Oh. Go! Ah, jag hann inte ens lägga tillbaks den, okej. Okay. Så snabb jag. Okej, okay, han låg där alltså när du hoppade ner, om du hoppade ner där. Han låg där. Där. Där ligger inte. Ja, det kommer jag ner i kapp, Martin. Okej, okay, det ligger typ 3-0. Ja, Dennis, det är många där inne. Ah, ja. Fan, jävla ungar. Oj, Dennis. Alla fucking eldkastare. Jävla mes. Alltså hur fan fick... Jag står vid kanten av dörren och han förändrar mig med eldkastaren. Jag flashar mig själv. Sniper? Ja. Jag fortsätter bara komma ner här så... Oh my god, det här är många. Vad fan gör det? Han står bokstavligen nere där man säger och han gör ingenting, han bara står där. Nu är det smoke, nu är det smoke. Nu ser man inte ett skit. Ja, för det är så mycket smokes. They want the smokes. Want the smoke. Ja, har han slutat? Alltså... Oj, du suger alltså. Jag är dum alltså. To destroy. Destroy. Jag sitter här och bara plockar om. Vad fan är här? Och så kommer här. På höger sida. De fortsätter bara komma ner. Ja, men fan, de är ju fortfarande här inne liksom. jag coverar här så kan... Oh. Hardscope, let's go! Det
Oh, grabb. Ah, han är sån där grabb. Han sitter kvar och väntar. Smart, smart. Fast ändå inte. Ja, man får typ bara en kill igen. Okej, så fort granaten landar exploderar. Fan. Fint. Oj. Ja, ah, kom igen nu. Han var bakom. Pikar då. Ska alla bara stå med snipers nu? Fan. Ja. Oh my god, jävla. Det är ju ett sniperkod alltså. Ja, nej, typ det närmaste man kommer till BO2 sniping. Tyvärr. What? Hitmark. Jaha, de hade svårt. Det kom upp typ en sköld eller något sånt där. Ja, då var det inte svårt traction. Jag fattar inte hur jag skitmarker med det här. Det här är ju fett stark. Oh my god, just det. Jag hade lagt den där. Nice. Jag har bara 19 kills. Oh my god, 3 pers! Oh my god! Oh my god, varför är det så många? Alltså, helvete! Ser du vad jag menar med att vi skakar så lite bomben? Det går ju fan inte ens att aima. Oh my god. Jag kan inte göra något, jag blir typ flashad. Ja, han blir typ flashad. Nej, jag fick en hitmarker. What? Han sköt mig framifrån, jag flög. Nej, han sköt mig. Ja, han sköt mig framifrån och flög, och jag flög fram. Makes sense. Vad fan är det här för något? Kom här. Fika. Han är André Pippin. Det här. Jag ville fucka upp en 10-biter. Fuck. Det där var mer än en hitmarker. Det där var fan 10. Oj, ja. Oj, där dog du. Ja, där dog jag. Fuck. Åh, oh, vad många. Det där kan den då. Fan vad sniper var svårt på den här delen. Ja, det går egentligen inte så jättebra. Men jag tyckte om att ha lite challenge. Han no-scope och fick headshot. Han bara såg spraya och spray and pray. He found his prey. Oh, they tried to snipe me, huh? What? Oj, vilken... Det var många rör. Oh my god, vad många. För jag kunde fått alla, en, några av deras teamet vände ryggen, men det var en som kom på. Ja, ah, fick jag precis. Vad håller han på med? Oh my god, vad det skakar alltså. Sniper är svårt när det är sådana till sniper. Hur mycket kills har du, Dennis? 29. Yeah. Då har väl typ lika mycket. Ah. Ahaha. Han, vad, alltså han... Fler han där? Så då, du testade en sån då. Mhm. Kommer inte ihåg hur man gjorde. Jag får inte ens såg. Vad fan, spring, varför springer du här? Oh. Den här cutscenen är fett dum. Sådan han på höger sidan man gled. Ja. Man kan typ springa med fucking shotgun och ändå bara spraya sönder. Jävla Andrew level 10. Jävla fan går snabbt alltså. Dubbel XP.
Fan, det är asvarmt. Jag dör. Oh. I need flicked. I need flicked. Hallå? Varför kan man vara där? Kom igen! Det var the beautiful snipe. Vad får man i de där jävla lådorna? Man får köra här fina grejer. Okej. Okay. Skor alltså. Okej, okay, bra, nu kommer jag med. Okej, chilla, kan jag få fixa lite things? Ja, men det är lugnt. Jag måste få också... Får jag också fixa things? Iron sight. Nu bara, hur går jag till... Varför kan jag inte gå till zombie, hallå? Vad är jag kan inte gå till zombie? The fuck? Om jag gör så här då. Join us Tuesday June 4th for a look at the future of gaming on PlayStation 5. Ooh. Mm. Exciting. Exciting. Så är det. Vad är det här för lov? Multiplayer? Play online? Vad fan menar du med det? Oh, kan jag säga recent? Nej, du kan inte säga recent. Fan. Nej. Connecting to online. Mm-hmm. Så, så, jag testar in i zombie då. Testa join då. Nazi-zombies. Men om jag kör vanlig zombies. Ja, men... Nej. Det är roligare att döda nazi-zombies faktiskt. Ja, för de förtjänar det. Are you sure you want to go to zombie? Accepterar man det? Och så går jag invited då. Friant. Oh, fan vad. Läste väl två alltså. Fy fan. Alltså. Tror man ska vänta tills PlayStation 5 för den alltså. Skulle man med fan. Oh, ja. Welcome to Nazi Zombie. Fanns han var layouten på den här zombisen väldigt konstig. Annorlunda. Den var lite konstig alltså. Mm. Vad ska man göra på Nazi nu? Vad ska man göra? Det är alla här. Vänta, tror du kört det? Nej, jag gjorde det, du visste. Ett game. Men jag vet inte vad så... Nej, inte jag heller. Inte jag heller. Man kan väl... Vad gjorde vi? Var det en easter egg eller något? Det var någonting vi gjorde så vi spånade in feta jävla robot-jugs. Ja, fast jag kommer inte ihåg. Nazi zombie. Kan jag få starta eller? Easter egg complete. Jag. Du är här tror jag. Yes. Du är fan 25. 21. Men jag kan inte... Graphics. 25 på en match. 25? Nej. Vad är det här? Campaign? Just det, loadout. Det är jättekonstigt. Custom. Mods. Det är så konstigt. Det här är ju fucking zombierna. Jävligt weird alltså. Alltså jag antar att du kör public match då. Jag vet fan. Tesla. Jävlar vad fan. Vad är det här? Because today. Men jag vill inte vara en fucking tjocka jäveln. Men... Vem är jag? Ja, ah, det är han! Råttpojken. Råttpojken? Han ser ut som en sån grabb. Gillar hatten. Select character.
du kan prefer. Kolla, nu aha, nu har vi. Ready up, okej. Vet inte the fuck hur jag går till lös med mig. Kom och se, kom och se. Mm, kom igen, let's go. Oj, vilken ful jävel. Traps may cost yolls, but you can give you some breathing room. Ja, du är också dubbelexe. Grösten. Grösten. Vad betyder grösten, du som kan tysk? Inte fan vet jag. Något med hus. Något med hus vet jag. Oh, jag börjar med shotgun. Ja, jag börjar med pistol. Och den är också typ... Wow, vänta. Det här finns det fler mappar? Den. Det här är inte den jag tänkte mig. Nej, jag tänkte någon annan. Gröthuset. Nej, skojar du? Ska vi bara vara i huset? Det är survival. Det är... Oh, fuck. Ja, fuck it. Ja, nuke på en gång. Ja, nice. Nice. Vad är perks? Finns det? Blitz, det är... Ja, det är perks. Jo, eller? Blitz. Jo, det här är perk. Random perk machine. Det finns inte... I need a weapon. I need a gun. Fan, det här som ser ut som typ Steve Carell eller något. Hold by armor. Det var en zombie. Vart är alla andra nu då? STG. Fan, vad den lät. Det här kommer bli knas, det här kommer inte gå. Hur fan ska det här gå? Ja, hör bara här bakom. Det var två zombies. Det var fucking två zombies. Fyra. Okej, okay, men wow. Ja, men inte för att vi såg dem typ, okej. Okay. Jag väntade typ wave 10 eller något och bara, då jävlar. Ja, vi kommer dit. Kommer det komma värsta jack shit också? Nej, det får du fan inte göra. Kan man bygga upp väggarna? Kan man inte? Man ser ingenting. Ja, det är det. Det är fan avsvårt att se. Det går inte att komma ut. Jag inget. Jag säger det. Sen har man ju special ability typ. Det är ju du, din jävel. Nah, det är jag. Ja, du snodde min kill. Jag skulle skjuta han i facet. Melee, oh. Åh! Oh. Åh, oh, bonk! Åh, oh, jävlar! Det är fett nice. Åh, oh, huvudet! Åh, oh, jävlar! Fan, badonka donk. Fuck you, ska bort. Det här är en mix, eller? Jag ska få jag ett vapen här. Okej då, okej då. Fan! Men vad fan? Alltså, vad fan är det här? Men om man trycker ner... Alltså, jag ser inte vad siktet. Spade. Han är så mörkt. Man kan springa runt med spaden och slå. Coolt. Men jag ser inget. Gud, vad gör du? Men vad slår du? Gud. Nej, kanske det är lite lätt för... Eller, det finns en fönster där, det finns en här där. Upp. Kan man öppna någon dörr? What the fuck? Jag chockar alla. Åh, oh, coolt. Ja, men... Vart? Vilka? Fire free. Jaha, jag tror jag kan spraya utan att tappa ammo. Ej, ta fram spaden, det är kul alltså. Åh, oh, nej. Den huggen funkar inte bra. Nej, den gjorde inte så mycket damage alltså. Oh ja, yeah. Vänta, headshot. Okej, jag får headshot när jag gör så. Okay. Oh, headshot. Nej, nu jävlar. Headshot on the spade, let's go. Nej, vi köper den här då. Jag ska fucking använda spaden. Hej, det är ganska spännande ändå. Fan vad coola vapen är. De lyser ju fan. Kan man inte, jag tycker man ska kunna... Dennis, det är mitt fönster. Ja, okej. Okay. Jag har fan, två fönster. Kan ju komma här uppifrån också. Ja. Oh. Vad är det här för vapen? Combat shotgun. Oh, lalala. Va? Också. Jävlar, vad fan gör du? Jag kastar dynamit. Var det dynamit? Och headshot. Jävlar. Oh my god. Sticky! Det kommer inte fler. Oh, headshot. Eller jo, det gör det, men man ser ju fan inte då. Jag ser ju inte dem, alltså allvarligt. Plus att jag är en reflektion från mitt fönster på tvn så ser jag ännu mindre.
Okej, kan ni ha fort settings, graphics. Okay. Oh shit! Oh my god, ja, det här gjorde det bara mer suddigt, fan. Oh fan, alltså, jag kommer fan aldrig kunna sluta kragen. Det här med kontrollen, alltså. Måste man skaffa. Han kryper! Nook! Nej! Instant griff. Eller vad hette? Instant kill. Nej, men på tysk. Åh, headshot. Fan, det är fett kul att maila dem. Fan, huvudet choppas av. Headshot. Det är ju sjukt. Vad fan, det kom typ fyra vid mitt fönster. Det kom typ... Ja, jag fick det populära fönstret. Nej, jag måste byta kontroll. Alltså, det här är ju helt bedrövligt. Va? Oj, jävlar, han springer. För fan. Oh, jag kan köpa perks. Vilken liten nazi. Vad bra att man kan komma bredvid den andra. Oh, jävlar. Aj! Jag kommer dö. Nej, jag måste köpa perkmaskin. Oj, det är reload fast. Yes, jag reloadar snabbt. I'm buying new gun. Oh my god. Det är jävla kaos, alltså. Jag gillar inte det här med sköldsystemet, det är lite dönt. Men de gör ju ingenting ändå. Nå, sant. Ah, man healar upp, aha! Dö! Men den här joysticken var också, alltså, åh! Oh. Ja, oh, jag fick den där. Okej, okay, den kan vara jävligt bra perk. Vilket då? Kolla. Sprint, stämmer då? Jag lär dig den där. Den är så fan är du. Jaha, då Electric Sherry. Jag vet inte. Electric Sherry? Eller, jag tror det var så här förut. Det är en pryk som... Nej, jag vågar inte stå här. Men alltså... Ja, men vet du vad? De är fan med typ fucking tre fönster här. Jag ammunition? Fick... Ja, men vad trevligt. Oj, jag får fortfarande bra. Det var ändå ganska nice med sånt. Okej, alltså. Det kommer bli fan för stressigt. Jag kommer fan tappa bollarna, så vad ska vi göra det här? Vi är på runda 6, alltså. De kommer ju fucking typ överallt redan. Jag menar, jag börjar springa runt hela huset nu. Vi fick nyss ammo. Ja, men jag... Fan... Skaffa... Oh my god, det är bra. Lite grann. Nej, ah, du har inga pengar. Fan, combat shotten var pretty nice, alltså. Ja, eller har jag inte den här shotgunen. Jag har min startshotgun. Den är fortfarande ganska fin. Men om man trycker vänster, aha, man kan ge pengar. Och om jag trycker ner kan jag ge hjärta. Aka, det är lite hjärta. Åh nej. De kommer från taket också. Oh my god. De kommer från taket också, är du galen eller? Nej, jag är inte galen alltså, de kommer där. Oh, det är alltså. Akta bakom! Oh shit! Men det är lugnt. Aha, in the face! Vad är det? Den här jäveln tog full helt meter, mag det i betyder. Facet! Va? Nej. Nej, det var det. Perks. Perks. Hallå, har ni någon sån här ability i högra hörnet? Ja. Ja. Coolt. Vad har ni? Jag har kulor, så jag tror jag kan bara spraya. Jag har shot. Jag kan... Ah, ja, quick revive. I think. Hur måste det vara? Put on! Men hur fan? Jag typ ser inget. Mest. Det är här, alltså. Oh, ja. Fuck you. Ah! Aha. Fucking jag long shot är egentligen, men... Jesus. Ah, där är motherfuckers. Oh my god, André. Oh shit! Oh, oh shit, bananas! Där var det snubbar. Får man hälsa på lite? Oh jävlar! Oh jävlar! Oh shit! Oh, du är ju... Oh my god! Oh my god, det är så många, det är så många, det är så många! Oh fuck, helvete! Fuck it! Oh, full ammo! Oh my god! Oh! Alltså, jag är inte ens på fucking 110 än, och det är ju... Vad fan ska vi göra där?
Jag vet inte. Fan, fick jag för perk? Oh, jag kan köpa fett med perks. Aj! Aj! Machine resetting. Kan jag få köpa? Jag kommer typ dö annars. Åh, det var. Oh my god! Jag hade det där! Helvete vaga! Glöm inte att köpa armor! Armor! Hoppa tak! Ammo, let's go! Machine resetting, vad menar du? Det är så många! What do you mean, machine resetting? Vad fan är det där, hans bus? Vad är det? Jaha, du använder in. Ja, oh my god, jag har skit länge ju. Ja, du ser det höger här nu. Yes, åh, nu har jag fett med perks nu. Jävlar, kommer inte att dö här. Jag får också ha. Men, nej, men vad fan, kommer de redan? Men lugna ner för fan. Åh nej, jag måste två hitta dem här nu. Nej då. Oh my god, shotgun och oh my god. Shotgun och fucking unlimited shiten. Maskiner resetar ju. Ja, man kan inte spamma ut dem där tiden. Det var nog från när jag köpte, tror jag. Let's go! Ja, jag har också en lapp på en stor. Är det en tank? Det är tank! Ja, oh, det är en tank nu! Oh my god! Jag glömde att de fanns med fucking chainsaw. Oh my god, de fanns med fan. Vad ska vi göra det här? Vi gör det här, asså. Men. Jag gör det så jävla bra. Varför kan man inte fixa fönstren, alltså? Jag blir lite lack på det, alltså. Jag har inte tappat en enda armorbit. Marien, inte jag heller. Jag har tappat ganska många. Ja, Marien är den första, liksom. Det, alltså. Så, sista perken, tack. Nej, man måste vänta tills nästa rond, kanske. Jag tror inte igen. Sista perk? Jag måste köpa en tapp. Jag kommer skydda mig, alltså, köpa en tapp. Nej, men ja. Han har ju tagit den stora jäveln. Ja, han dog på en gång. Fast, ja. Ja, det tills det kommer till 50 andra. Ja. Nej, fuck jag vill you. Också. Nej! Jag vill också! Jag vill också! Han dör aldrig. Jag vill också. Nej! Vad finns det för perks? Kulor, sprint. Stark. Grabb. Fuck you, Rasmus. Nej. Oh nej, fuck you, Rasmus. Hon tankar hela bara. Oh my god, jävlar. Oh my god, hon fattar. Oh my god. Stark, Rasmus, stark, Rasmus. Shotgun! Okej, han är stark. Han är läskigt stark. Jag hinner inte reloada helt. Nej, det var inte. Goddammit! Goddammit! Yes! Jag måste peka punisha. Nej, jag tror inte man kan det här om inte det är någon easter egg man kan fixa. Ja, det är... Fitt på perken, sista perken. Hallå, STG bra här? Nej. Nej, jag vet inte. Jag har Jävlar! Nej! Oh my god, jag har bara shotguns. Vad gör... Alltså, min teammate är ju dum. Han stod bokstavligen och kollade på mig medan jag var... alltså, omgiven och så zombies. Let's go. Jag fick... Fan, ska vi göra det här? Jag fick... Should blitz. Oh my god, alltså, de kom... Alltså, nej, de kommer på två sidor. Var det MP40? Eller är jag helt... Har jag tre vapen? Jag har inte fått. Va? Kommer du tre vapen? Ah, nej, den
kan jag inte skjuta längre. Åh nej, ska vi träna? Ska vi träna? Ska vi träna? Nuke, let's go! Vernish! Boy! Boy, det är stor! Ah shit, kom ner med han! Du jävlar! Du jävlar! Ja, han är död! Nice! Jävla klianis! Ja, mot tre pers, men... Själv är det lite svårt. Ja, men han har med arbetet. Shotgun är suger! Ja! Jaffa, jag tror det var bra! Nej! Du kommer inte dö! Nej! Jag kommer dö! Nej! Jag tar mig själv! Vad fan hände med den? Du måste skjuta i skallen, alltså! Ja, det måste man fan. Eller så måste man typ stå mitt på den. Alltså, helvete! Helvete? Helvete vad många. Alltså, det är så många här. Då fortsätter bara! Remember sista perken. Ja, vi är lite fullt här nere också, kan jag säga. Nej, hallå! Åh, ta dem. Det här var ändå ganska okej, försöka bara överleva. Ja, alltså. Det är fan ganska nice. Jag har fett med pengar! Hej, vill ni ha ja, pengar? Ja, vi kan inte skit med här om. Nej, pengar eller inte. Unlimited med armor. Ja, typ alltså. Vi kommer aldrig dö om vi bara kan fortsätta köpa armor. Eller? Vad är full heart, full meter? Aha, ja, till, det är till den här special abilityn vi har. Till den där spray-grejen. Alla har maxade med perk, eller? Oj, ja. Det är inte så jättesvårt rätt. Nej. Så STG var inget bra? Nej. Det är inte mycket kulare, eller? Fan är med 2 år. Det kan vara svårt, va? Mycket, men alltså... Det är ingen helvete, där. Det är lite många här. Ja, nej, nu börjar det bli... Vänta, va? Oh my god, vad det ligger upp. Det här var ganska nice alltså. Ja, just det, jag kan ha kontraktet nu också. Jag måste bara döda med shotgun. Dubbeljalt, let's go! Vad kastar du? Dynamit. Dynamit. Fan, jag har också dynamit, jag har faktiskt sticken. Wow. Slut på honom. Åh nej! Fan, alltså gud, jag tror jag kommer dö, men jag har ju fett marmor kvar. Stor snubbe! Åh nej. Stoppa! Jävlar, det är många där uppe på taket, det är många där uppe. Det är asmånga. Den här shotgun är fett OP, den jag har ändå. Om man har unlimited grejen på. Snyggt. Fan, är det för jävla shotgun? Jag vet inte, det är nog grejer jag fixade. Det är en klass, man hade ju olika klasser man kan fixa med perks och grejer. Kunde man fixa startvapnet. Den här kan bara spraya då. Ja, det hade varit jävligt nice. Ja, han är på 14, alltså kan vi komma till 20? Ja då. Fullmätare, let's go! Jävlar, han handikappade då ändå. Han bara gled över hela. Fan, han gled. Oh shit, jag behöver kulor, kulor. Alltså, man ser inte ett piss när man faktiskt... Det är bara inte att... Pro tip, bara trippa in knappen. Oh fuck, big guy! Big guy, kom då, bitch! Fuck igen! Vad fan tog jag iväg? Easy. Jag sitter bara och firar alltså. Ja, såklart. Kan vi gärna göra det? Det är inte så trångt. Det är bara att springa runt den här och så köpa mer MP4. Alltså det var så många här uppe alltså.
Jag var själv, alltså. Jag passar hjälp, alltså. Alltså, de kan komma in på så många hål. Ja. Just när, förut när jag körde där, då fick jag bara headshots. Jag fick mer headshots än kills förut. Instant kill. Ja, ah, stor snubbe. Åh oh, nej. Va? Nej. Du var så fort. Ah, det var instakill. Ah. Det påverkar också honom. Ja. Skönt. Tänk om han hade dött instant, det hade varit lite segt. Ja. Ah. Ja, jag fick en låda. Coolt. Fan, lätt. 520. Eller? Ja, om det inte kommer någon värsta superboss-ting. Jag vet inte om det. Jag tror det var inte det han kanske. Jag vet inte. Oh my god. Alltså, de kommer från taket bara, surprisar du. Nej! Nej, jag har bara 5 skott! Ja, nej! Jag har 2 skott! Nej, ah. Ingen ammo! Jag har ingen ammo! Men köp! Vad fan? Vart köper jag ammo då? På väggen, eller vad? Där du köpte vapnet? Du kan köpa ammo där ju. Ja, ah, det visste jag. Nej, okej. Okay. Då vet du det. Vad fan är vapnet du köpte? Nej, och så är den Newick, och så är den utanför. Vad är det här? Hold to randomize, ska jag köpa fler? Nej. Ah, jag bytte. Ah. Nu är jag typ nå fist. Alltså den här snubben bara sprayar med sin jävla pistol alltså. Jag vet inte om jag slår över hand längre. Nej. Jag slår över hand röd. Stor snubbe. Var det nog. Fan. Let's go. Kill him. Fan. Oj, de har öppnat en ny dörr. Ett nytt rum, eller va? Eller? Mr. Box. Jag har lockat nytt rum. Åh, det är stor, stor, big guy. Fan, de springer som galningar! Ja, nu fuckar jag den där pistolen. Ja, ja. Fuck. Eller... Hallå, det finns en mystery box här uppe så ni kan få nya vapen. Maxa en RPG. Jag fick en pistol. Det kanske är en bra pistol. Ja, tjena majas. Tjena på det här då. Oj, wow, jag one hitar. Oj nej, jag är inte längre. Åh, LMG. Nice. Det var vi bara. Train, train, ja, alltså. Ja, här är jag nog jävla blissis. Jo. Fan, är det här på vapen? Är det... Fan, vad är det? Hävda då. Kan jag vilja ha ett annat vapen, please? Hallå? Jag fick Joker. Reload. LMG power! Jag kommer dö! Åh nej! Är du död? Vad fan? Jag behöver låda. Jag behöver låda. Oh my god, skojar du? Jag behöver låda. Yes. Fuck. Oh. Nej! Ta den! Skydda mig och så ge mig fort!
Jag behöver också. Grisgun, jag hade ju nyss grisen, eller? Ja, jag hade grisen, eller var en annan version? Fan. Alltså, jag har fan ett sitt vapen här, alltså. Jesus. Han har Kimbo-pistoler, eller? Vad fuck är det här? Beliskrivetuska. Ja, vapen är på tysk. Jag kan inte ryska. Tyska. Eller, nej, jo, det är tyska. Big guy. Så. Åh, för fan, den här är bra. Fuck, jag hoppas inte jag får björnen, alltså. Hoppas inte björnen. Eller... Sniper! Sniper, let's go! Quick jump! Yeah! Lycka till, Lassa! Nej, det går inte hem det där. Och jävla som vi skulle hoppa och så... Jag kanske ska bli kort shotgun, alltså. Ja, Royal... Ah, det är en LMG fast den har 30 kulor. Ah, den skjuter heavy! Oh, shit! Jag hör det. Och den tar ju år att ladda. Oh my god. Alltså den här suger ju, man är ju så seg med den. Jag har inte slide of hand fortfarande. Fan! Fuck, fick jag pista igen. Nej, snälla, ge mig lådan nu alltså. Är det rätt? Jag vill ha en låda! Ah! Du är inte att tappa alltså, armen. Alltså kan ni fucking försvinna? Jag har stått där skitlänge. Det var jag har väntat så sen länge. Sen kommer du där. Jag har alltid varit här. Nej. Oh my god, den låter ju fan magnifik. Behöver slå av hand, behöver slå av hand, behöver slå av hand. Okej, okay, nu har jag inte gjort den där elgrejen. Kom igen, jag kan inte få den här. Det finns saker från skogen. Jag rullar inte för mycket så jag inte fucking tappar råden. Big guy. Fan, det kom ju nyss. Ja, nu kommer den till. Vad fucking skojar du med mig? Rasmus! Alltså, hur länge ska du fucking vara här? Jag måste bort med crossbowen. Ja, men vad fan. Sluta få den. Åh, oh, nej, big guy. Vad är det här för vapen? Åh, jävlar vad bo. Vänta. Är det faktiskt? Ja, ah. Oh, nice. Mysigt. Nej. Den här är... Påse chips. Jag fick sniper, vad ja, fan! Så kan det gå. Oh my gosh. Det är en tapvapen! Den suger dans skit. Nej, den där kommer. Jag kommer få ut ont i fingret alltså. Tappa. Nej, big boy! Stort tur det! Ja. Alltså, big det boy! Skit, alltså. Oh nej, sniper! Oh nej!
Det låter fett dumt, dig. Min? Men min gör det. Jaha. Det låter fett. Fan, det här unlimited ammo grejen tog ju aldrig slut. Den är ju... Oh my god, alltså. Vad fan är det där? Vad fan, jag tog mig fiden. Oh my god, det är ingen ammo. Åh nej. Vilka vapen är bra och inte. Åh nej. Vad har ni för vapen? Jag är MP40. Och så har jag en äcklig jävla SKD-sniper. Oh, den one-hittar. Ej, den one-hittar. Nej, det tror du, det är någon annan snubb. Men med lådan! Alltså. Haha, fuck you! Fuck you! Big guy! Du har alltid fett lä... Oh! Nej, inte mig! Han är död. Oh my god, det börjar bli lite kallt nu. Varför kommer alla uppifrån? Det börjar bli lite kallt. Kan du gå till 100 eller? Ja, 20 måste ju fan få, kom igen nu. STG. Ja, om jag skulle vilja ha den här kunde jag gå ner i trappa alltså. Men fan, den var ju ganska open då, eller? Ja, jag tror du fick den jag har. Oh! Jag vet inte. Den där kul... Ja, den ladd... Någonting i alla fall. Pistol! Fuck you! Fan, jag vet inte om man ska ha den där elgrejen när man skjuter. Shit, det blir dyrare och dyrare att köpa armor. Fuck. Oh ja. Fuck, jag har inte köpt det på ett bra så. 19. Det kan jag där, det kan jag där. Kan det komma till 20? Ja, det måste det. Jag har kört nu så länge. Vet du vad jag har kört så länge? Typ 20. Nej, halvtimme. Svårt att se. Hey, fem headshot till. Fem headshot till. Nej! Ge mig vapen! Nej! Nej! Nej, det suger! Ja, eller... Spray sniper. Big guy. Men lite rum, han är lite rum. Oh my god, det är mitt rum. Han är ditt rum. Han är ditt rum. Jävlar. Kom igen. Let me get something good. Kom igen, LMG. Ja, den flyger då så. Den var 20 kul. Jävlar, LMG är fan crazy. Nej, jag tror inte det finns EMP. Heter den EMP? Chockis! Jag ser inte sant. Det är så roligt när man skjuter så länge med ett vapen så slutar den bara på recoil och den ser fett konstigt. Jag är så pass. Den åker upp fett högt. Oh, den här är ju fan ganska fet. Han har Kimbo-pistoler, de är ju OP. Det är därför han fucking inte snor alla kills. Han är där nere och fucking smashar dem. Fast fucking orkar sig till det här. Nej. Åh. Åh, nej, då är det mig. Nuke. Oil can. Oh, oil can är ju bra gova. Nej. Nej, ja, den har tappat. Den tappar kulor på en gång. Och den laddar snabbt. Dö ens.
Och jag väntar bara. Fast det går segt. Jag var på 19. Jag kommer då. Det grejen är om någon blir downad, det kommer vara jävligt svårt att kunna. Ja, jag har ingen quick draw längre också. Oh fuck. Nej, då har vi chillat här nere, fast det blir lite fight när alla är. Nej, jag tror inte. Dörta, putta in mig ett fucking hörn. Nej, oh my god. Mig. Jag kan kolla om vi kan ta dig. Det är asmånga här. Oh my god. Fuck it. Kör på mig fort. Jag har inte råd med armor. Det kostar 5000 spänn. Jag kan droppa till det. Eller kan rasta. Eller vem som har så mycket pengar. Sten! Jag kan droppa pengar då. Var är du? Var är du? Jag är här! Är här. Du springer förbi mig! Tackar. Tackar. Jävlar vad du röker. Det här som att chilla lite med att spraya med, alltså. Ja, kanske lite. Ja, hur fan sprayas? Okej, tjockis. Det här vapnet suger dase. Okej. Åh, hjälp, hello. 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 Go fucking boy, inte gill. Let's go, man. Oh, fuck. Ah, den är slut. Slut på det roliga. Eller vänta, den där alltså. Jävla leksaksdockan. Det kanske är en sån här apgrej. Ja, det är smart. Den här låter maxad. Fast du måste bara få på den. Oj, tack. Det är lugnt. Tack tjejen. Åh oh, nej. Varsågod, nu kan du... SVG, åh oh, nej. Den här stå... Oj shit, oj shit, åh nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Jag kommer inte ut! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Det är lugnt. Okej, den här är pretty good. Alltså, jag kan inte springa! Fucking control! Kom igen! Få skiten! Få monkey! Oh, LMG! Fast det kommer inte att det är over. It's a big guy! Jag kommer att ta ut dig! Jag kommer att ta ut dig! Jag måste dö! Dö! Du måste dö! Oj då! Oh shit! Jag kan springa! Oh, what det var inte bra, det var inte bra timing att gå upp på trapporna. Nej. Fan, det är en death trap. Nej, alltså. De andra hållet. Ah, nej, nej, nej. Alltså, nu, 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 ta. De kom från vänster och höger. Jag satt i mitten i kvart och gör något. Ja, ja. Det är lugnt, grabben. Jag har det. Alltså, man blir så röd i ansiktet. Man tror att man kommer dö. Fan, redneckarnas redneck, alltså. Åh, nej. Jag ser inget när jag skjuter med den här LMG. Trevligt. Den stora jäveln är på dö. Jag kommer dö. Nej, alltså, den stora skiten. Nej, jag kommer dö. Don't die. Vi har ingen ammo. Åh oh, nej! Åh oh, LMG suger så hårt. Det är för hårt att ladda, fast den är stark. Åh oh, nej. Jag tror att sten var så bra. Nej, jag satt tänkte på det nu också, alltså. Jag måste ladda! Ta han! Jag måste... AJ! Ta LMG!
Jag har en jag det låga. Nej, jag har en jag. Fan, alla perks är borta. Nej. Ja. Ja, du dog ju. Bakom en stor big guy! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Behöver, alltså, den där tjejen behöver fan droppa. Han har fett mycket pengar, han borde ge till dig alltså. Nej, alltså du har blink, blink, blink! Nej! Nej! Big guy! Han dog! Åh nej, jag kommer ta bort perksen. Åh nej. Ah, vi klarar 21. Eller 20 med det. Man girl. Ja, nej men du är ju fan god. Jag kan ligga och spraya. Hallå. Hallå. Ja, just det, dig. Fan. Jag tror du överlevde. Oj. Oj. Gjorde du det samtidigt? Oj, oj, oj. Men. Ni ska hålla bak dig, vet nej, du. Det vill jag fan inte alltså. Det vill du fan. Ja, ah, nu kostar det 3000. Nej. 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 Alltså, jag har ingen armor. Jag har ingen. Jag fick sniper. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Det är så oh många. My god! Det är så många! Jag kommer inte... Jag blöder ut asnabbt! Ja, men jag vet inte fan oh vi kommer vi kunna få er. Vi blöder skitsnabbt! Ja, du har blödit för mycket alltså dina dagar. Ja, jag kan inte gå upp. Det går inte. Ah, nej! Oh my god! Hur lever jag? Alltså, ah! Det blev fan... Ja, så jävla hårt. Alltså, det kommer dö. Shit. Shit. Nej! Han är inne och hämtar något att äta. Va? Hämtar något att äta? Waaah! Nej men alltså, jag är sugen på det, något så. Något så. Ja, alltså. Bra på alltså. Vad ska du om? Fuck din bitch! Fan. Åh, helvete vad många alltså. Ja, nej, de är han. Ja, det är en fet jävel. Ja, ah, den är så död. Ja. Det är lugnt, han har dig inte. Det går snabbt alltså. Oh my god, många. Han har inga skott heller. Nej. Oh fuck. Nu har han skott. Han kastar granat, han kommer döda sig själv. Han är sig själv. Han kastar granat. Han restar sig själv. Revive. Fan han då? Jag tror han har self revive. Han har self revive. Hur fan har han self revive? Ja, det måste vara en perk. Wow, vilket vapen, han är ju fan... Han har fan 700 kills. Ja, han var ju där nere fan maxad va? Ja, nu är han fucked, han är fucked! Skjut! Han är fucked, han är fucked! 43 minuter! What? Jävlar! Jävlar! Jag levla en level, oh my god vad segt, jag levla, du har kört ja, fett mycket zombies alltså. Också, nej. Jo, du är fett hög level. Jag är inte alls. Jävla nörd. Jag har inte kört mycket alls. Tror jag. Sjöjser. Jag kanske körde i summen, men jag vet inte. Tycker jag att Adam och Martin ska komma faktiskt.